Exakt. Och jag tror att ja, det blir livesändning här alltså. Ja, alltså det blir liksom inget riktigt så här. Nu börjar vi och vi har ju redan hängt typ några timmar idag. Mm. Och redan babblat en massa. Mm, fast nu är jag lite förberedd här på saker som du inte är förberedd på. Vi har jobbat lite på manus för att jag ska ta lite din roll och vara någon form av samtalsledare. Är vi live? Och fråga dig hur... Vi är live. Kan vi säga vi är live först? Ja, vi är live. Vi är live. Hej. Hej och välkomna. Jag heter Gustav Josefsson. Tada! Det här är Navid Modiri kanske, ni vet. Märkte du att du gick ner i volym när du sa mitt namn? Jag tänkte att du skulle säga det. Jag gjorde en sån här gest och tänkte att du skulle liksom fylla i. Men det... Vanligtvis så brukar jag sitta på den stolen. Vanligtvis brukar jag styra samtalet och vanligtvis brukar jag ha kontroll över situationen. Det är jobbigt, va? Ja, det är lite jobbigt. Ja. Nej, jag känner också att det är lite jobbigt för jag har inte riktigt valt den här intervjuar samtalsledarrollen. Jag är bra på att prata själv. Liksom. Mm. Så jag ska försöka vara lite mer. Varför sitter vi här? Kan du ge din anledning till varför vi har valt att göra en livesändning och vad tanken är? Vi har valt att göra en livesändning för att nu har vi gjort snart 40 avsnitt av Hur kan vi? Och vi har samtalat i liksom, rätt många timmar med väldigt många olika typer av personer och vi har också fått väldigt många olika typer av reaktioner på de här samtalen. Både på ämnesval, val av personer. Men också hur jag bemöter de här personerna. Mm. Hur kritiska jag är, hur okritiska jag är. Att jag pratar för mycket, att jag pratar för lite. Mm. Och vi har ju snackat om både liksom i teamet och du och jag har pratat mycket om att det kan vara värdefullt att prata om så här. Att applicera någon form av självkritik till att börja med. Mm. Men också någon slags självlärande. Hur kan vi bli bättre på att samtala i den här podden? Mm. Hur kan vi ta till oss av kritik? Och hur kan vi skilja på kritik som är konstruktiv och som är bra? Mm. Och som bara är, ibland är det bara ren idioti. Mm. Och det kan inte jag göra själv. Och jag tror att anledningen till att jag tänkte på att det vore fett att du och jag pratade och var kritiska är att jag av någon anledning har väldigt lätt att ta till mig av kritik från dig. Och det är väl för att vi känner varandra bra och för att jag vet att du är jävligt ärlig och inte särskilt daltande. Och din ärlighet kommer ofta från väldigt mycket kärlek och omtanke. Så jag antar att det här är någon form av intellektuell BDSM vi ska göra nu en timme. Oj då, det ska bli så bra. Ja, men det kan vi hoppas på. Vad har vi för safe word då? Precis. Apple pie. Safe word. Mm. Ja, vad vi har pratat om är liksom att försöka göra det här lite regelbundet. Så att en tanke var så här, vi börjar reflektera över de fyra, fyra som har varit här under oktober. Mm. Och för att få lite begränsat. Sen så har jag en känsla av att vi kanske har en tendens av att hoppa tillbaka till tidigare avsnitt också. Men det kan vi göra, absolut. I och med att det är första gången vi gör det här. Mm. Men att försöka börja med att fundera över, okej, vad ligger närmast i tiden och vad har hänt där? Mm. Och en grej är ju det här att ni som sitter och tittar på det här nu kan också skicka in frågor här i flödet. Mm. Så plockar vi in dem här också om ni vill ställa lite Navid mot väggen. Att jag ska ställa Navid mot väggen så kan ni kasta in frågor här så kommer jag göra det. Så utifrån den här månaden, de som jag tänker på här är liksom Apollo, Hampus, Hanif, Alexander. Fyra män som pratar väldigt mycket om män. Mm. Var det här en medveten så här, maskulinitetsmånad? Eller var det någon tanke bakom att det blev fyra män som pratar väldigt mycket om män? Jag är ganska säker på att vi inte har tänkt den tanken innan. Men det blir väldigt tydligt nu när du säger det. Och vi snackade ju tidigare under dagen om att första gången vi började använda ordet, eller begreppet kring det undermedvetna var ganska nyligen. Ja, att Freud hjälpte oss att sätta ord på någonting som vi alltid har haft, men som nu fick ett eget ord. Jag tror att
mitt undermedvetna har nog spelat in ganska mycket i att prata om maskulinitet. Det är väldigt levande i mitt liv just nu. Som man, som partner, som pappa, post me too. Men också i någon slags eget sökande och en egen frustration för att jag inte riktigt köper den här bilden av antingen är du antingen hatar du ditt eget kön som man, eller så är du ett svin. Antingen förnekar du det, eller så blir du ett monster. Ja. Det är ju väldigt isärdrag. Och jag kan tycka att det är polariserande att säga så som du sa precis. Ja. För verkligheten är att de flesta är mycket mer nyanserade än så. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Absolut. Och jag tycker att det finns en tendens från, oavsett var man är i debatten, att hävda att den andra sidan av debatten är mer polariserande. Just det. Och det är i sig polariserande. Just det. Vad ska vi kalla det? Någon slags metapolariserande? Men jag skulle säga att det finns absolut ett dilemma vi har i hur vi pratar om maskulinitet. Och både hur man är självkritisk utan att det sänker en för mycket. Mm. Och det blir en självdestruktivitet. Och att man kan ge kritik till andra för det sättet de är utan att det blir också gör mer skada än nytta. Och sånt. Mm. Så att jag ser vad du menar. Jag bara vaktar för att vara så. Då väljer jag att vara tydligare med hur jag formulerar. Jag kan se tendenser. Det är inte så att alla gör så. Det blir lite lätt att man går till den här, vad är det Rosling kallar den? Generaliseringsinstinkten. Ja. Ja. Mm. Så det är inte riktigt det jag menar. Jag menar att jag ser tendenser till det och det stör mig. Mm. Att jag ser ganska stora tendenser till det. Och sen finns det nyanser också. Och jag tror att jag skulle vilja bidra mer till att stärka den sidan som nyanserar det här samtalet kring maskulinitet. Mm. Och nu var, än en gång för att svara på din fråga, det var inte ett medvetet val vi gjorde. Nej. Hur ser du på din egen manlighet? Jag växte upp med ganska mycket rädslor, tror jag, och aktade mig från att hänga i stora grupper av män som var väldigt manliga. Eller som hade liksom, du vet, jag spelade inte fotboll, jag spelade inte hockey, jag hängde mer med datanördar och tv-spel och serietidningsnördar. Du har väl något liknande, tror jag, va? Lajvare och liksom hackers och sådär. Datanörd och, ja visst. Mm. Och sen hade jag väldigt mycket tjejkompisar. Mm. Hängde mycket i gäng av tjejer. Liksom. Mm. Och nu i efterhand kan jag säga att jag saknade trygga, positiva manliga förebilder. Och det har jag ju letat efter mer i vuxen ålder. Så jag tror att jag ser... Idag ser jag på min egen maskulinitet eller manlighet med... Jag kan se både skuggsidor och i motsatsen till skuggsidor, ljussidor. Liksom. Men ett tag var det nog bara skuggsidor. Jag känner väldigt igen det också, att man växte upp med väldigt, i ett sammanhang där man var väldigt kritisk mot manlighet och jag var väldigt kritisk mot manlighet och min egen manlighet. Mm. Så att, när vände det liksom? Fortfarande, det är så här, jag identifierar mig inte så starkt med att vara man och manlighet. Mm. Och det har inte varit ett så viktigt ord för mig. Mm. Och jag fortfarande inte, jag använder det mer idag för att beskriva vissa positiva egenskaper i mig själv. Men fortfarande så här lite, jag tycker inte att det är ett så viktigt ord i mitt vokabulär, har det blivit från att så här. För jag har inte sett mig själv som att vara manlig. Liksom. Mm. Och då säger jag, okej, men då behöver inte jag vara det. Min motreaktion var snarare så. Mm. Så här, liten och klen och feminint uttryck. Och så jag har snarare varit liksom, ja, men det där
det där kan ju de andra vara liksom. Mm. Och sätter som ett dåligt ord. Men det har jag släppt och kan absolut se det som något positivt idag. Men samtidigt identifierar mig inte så mycket med det. Mm. Vi fick faktiskt en fråga här på tal om mig här, vem jag är. Bra fråga. För vi har inte, så hej igen och välkomna till livesändning med mig, Gustav Gustafsson. Tada, jag är framtidsföreläsare, entreprenör, Burning Man, kreatör, organisationsutvecklare, filosof och kompis. Och även tidigare gäst här i podden när jag var med i ett av dem. Vad var det första 4-5 avsnitten där någonstans i början så var jag med och varit med. Och har haft ett samtal löpande med Navid under hela den här poddens gång. Ringer upp efteråt och säger, ja men du, i det här avsnittet tyckte jag du gjorde det här. Så jag har agerat lite bollplank. Och det är lite den rollen jag tänkte ta idag. Och jag skulle vilja bjuda in er också att vill ni ställa frågor till Navid så tryck ut det i podden här, eller i flödet där, så kommer jag liksom att grilla honom lite grann. Jag skulle vilja ta, om vi tar de här fyra vi har pratat om den senaste månaden, Apollo, Hampus, Alexander och Hanif, kan du säga vad var mest utmanande? Ja, dels att få en syl i vädret med Alexander Bard, såklart. Det känner jag igen. Du känner ju Alexander också. Det är ju en energi som jag älskar hos människor. Du har ju den också, att du bara kan trycka på en knapp och så kör du. Alexander har den liksom, his goes to 11 liksom. Och samtidigt så, och jag har ju hört Alexander prata med Aron Flam och sett honom i andra intervjuer och sett människor som jag tycker är väldigt smarta och pålästa. Och de har svårt att få en syl i vädret. Mm. Och efter ett tag så insåg jag att det var väldigt mycket någon slags egen mental konstruktion. Mm. Jag satt och tyckte att det var svårt att få en syl i vädret. Och därför valde jag att inte få en syl i vädret. Mm. Och så fort jag tog min plats så pratade jag. Mm. Och så märkte jag att han lyssnade. Mm. Så att det var någon slags så här, ah, just det. Den här pedestalen jag har satt upp honom på, det är ju jävligt onödigt både för mig och för honom. Han får ju också ut mer av samtalet av att jag plockar ner honom från pedestalen och så möts vi. Sen kan han betydligt mycket mer än jag i vissa frågor. Och sen har jag egenskaper som jag kan... Men det tog typ kanske en timme av samtalet innan jag spräckte den för mig själv. Så den var utmanande, men också att... han drog ibland ganska hårt åt det intellektuella. Mm. Och jag ville också kunna vara i det emotionella och upplevda och prata om upplevelser som hade berört mig och som hade berört honom. Och det var också ganska utmanande. Mm. Och det var väldigt fint. Det fanns ett ögonblick eller ett par ögonblick där vi kunde mötas i. Kan du dela ett sånt ögonblick någon gång? Alexander är ju väldigt engagerad i den nya mansrörelsen i Sverige och i Europa. Och han pratar mycket om teorierna och tankarna bakom. Om varför vi behöver trygga, liksom, mogna män som kliver fram och tar ett ledarskap och ett ansvar också. Och att han har ju varit med och bidragit till olika forum där man gör det och har mycket tankar och teorier bakom kopplat till bland annat Freud och Jung och de olika arketyperna. Och jag har ju... Ja, men det var ju för 6 år sedan tror jag som jag började intressera mig för frågor om maskulinitet. Och då åkte jag på ett sånt här retreat på 72 timmar i en organisation som heter The Mankind Project. Mm. Jag tror att det var det tillfället där jag lyckades liksom kanske bryta in i det intellektuella och dela vad det faktiskt innebar för mig att gå från en uppväxt där jag inte hade sett på det maskulina som något positivt. Till och med sett på det som något enbart aggressivt och våldsamt, hotfullt och dåligt för allt och alla. Liksom. Mm. Och jag kunde liksom dela med mig av vad det innebar för mig att åka till ett sånt ställe med min bild av hur andra män var och vad de ville mig. Mm. Och gå in med min misstänksamhet
och mitt misstänkliggörande av andra män, där jag såg dem som konkurrenter och fiender och hot. Och hur ensamt och det var, hur mycket motstånd det fanns. Och sen hur jag efter liksom ett och ett halvt dygn insåg att de vill ju inte skada mig. De är inte här för att hota mig. Men jag associerar den typen av blick eller den typen av energi med hot och våld och otrygghet. Men det kan lika gärna betyda anspråksgörande och ansvarskrävande och broderligt stöd med ganska tuff energi. Men tuff är inte samma sak som hård och tydlig är inte samma sak som aggressiv och energisk är inte samma sak som våldsam. Så det var flera saker som började liksom, nyanseras för mig och det gjorde mig ganska inspirerad och fylld med energi men också väldigt sorgsen att shit, jag har gått runt och tolkat män på, genom ett väldigt våldsamt och aggressivt filter under min uppväxt. Fan vad. Vilken waste liksom. Och tänk om det är fler som gör det. Både män och kvinnor som gör det. Och när jag delade det här så märkte jag att det berörde honom. Liksom. Jag märkte att det slog an någonting hos honom. Och det var fint att se honom bli berörd. Det var också fint att känna att jag bidrog med någonting till samtalet som inte var intellektuellt bara. Men det är ju läskigt. Mm. Det är ju att i ett sånt samtal öppna upp sårbarhet är alltid jävligt jobbigt tycker jag. Mm. Att inte försöka vara smart liksom. Och i efterhand önskar jag att jag hade gjort det tidigare. Liksom. Vad tänkte du när du hörde det samtalet? Jag vet att vi snackade ju en del inför det samtalet. För att jag var väldigt utmanad och mån om att få dina tankar kring det. Jag tyckte det var väldigt fint. Jag tycker om mycket av Alexanders tankar och har samtidigt ofta ganska svårt för vissa sätt som han väljer att paketera dem. På ett sätt som gör att det skapar en konfrontation som jag ibland kan tycka är onödig. Mm. Som jag också vet att han gör medvetet för att han tycker att den typen av konfrontation är nödvändig. Mm. Så jag förstår hans aspekt av det också. Även om jag ibland tycker att jag inte tror att det är samma, att det är rätt väg framåt. Så jag var ganska glad att det inte kom så mycket sådana. Ibland kan han bara sänka en mening som gör att hela Twitter exploderar. Du vet, det är väl ett Alexander Bard liksom. Mm. Och det var ingen sån mening under er podd. Liksom. Och det var, jag tyckte jag var ganska skönt att ni lyckades landa. Faktiskt i alla de här fyra så var det ingen så. Även om man går till Hanif som också är duktig på att slänga ur sig saker som gör att Twitter exploderar. Så tyckte jag det var väldigt fint att han inte gjorde det i er intervju. Mm. Hur kände du för den? Och kontra i relation till det här med sårbarhet och manlighet. Och hur kände du där? Jag har ju hela tiden när jag har följt Hanif Bali på Twitter och sett intervjuer med honom haft ganska lätt att förstå var hans ilska och vrede och förakt kommer ifrån. Jag tycker inte den är orimlig. Mm. Jag tycker inte den är ologisk. Jag tycker inte den är konstig på det minsta lilla sätt. Jag kan relatera till den jättestarkt. Och där kände jag ganska tidigt att jag visste vad jag skulle göra i samtalet, vad jag kunde bidra med och jag kände mig väldigt trygg i att göra det. Jag var inte så liksom, jag var inte rädd för att inte få en syl i värdet, jag var inte rädd för att det skulle bli intellektuellt så snårigt att jag inte visste vad jag skulle göra eller säga. Jag var nog ganska tydlig med vad jag ville fråga honom och så tog det kanske en liten stund och sen så började vi prata om vad finns bakom ilskan? Mm. Hur relaterar du till sorg? Eller till känslor överhuvudtaget? Har du gått i terapi? Var kommer det här egentligen ifrån? Vem är det du är arg på?
Och det är frågor jag ofta ställer mig själv. Och jag tyckte han svarade han jättefint på det. Det var inga problem egentligen. Det var som att han hade väntat på att någon skulle ställa de frågorna. Ja, men jag kan hålla med om att jag hörde det också. Och sen kan jag bli... Men sen kan jag gå in liksom, kanske och liksom läsa Hanifs Twitterflöde igen efteråt och bara, ja. Sen finns det ju den versionen av honom också som gillar att drämma till människor. Ja. Som gillar att trycka till människor. Och än en gång, jag förstår, jag fattar den. Jag tycker inte den är konstig. Jag kan se den hända och jag kan nog mer bli lite så här. Ja, okej. Okay. Ja. Jag tror Hanif också, precis som Alexander, kan motivera sitt konfrontativa sätt med att, ja men vad fan, det är vuxna människor, de får ta det, ja. Nu kör vi gör varandra starkare. Och jag kan till och med, på en viss principiell nivå, ja. Hålla med om det. Men inte det är någonting med tonaliteten. Förstår du? För Jordan Peterson pratar ju också om att vi behöver göra varandra starkare och resilienta genom att härda varandra. Men han har en annan tonalitet tycker jag när han gör det. Och det finns andra som gör det rättframt, rakt och rått. Men tonaliteten är inte att trycka ner någon i skorna. Jag tycker att han ibland trycker ner människor i skorna. Ja, men det kan jag hålla med om. Jag kan se en skillnad mellan Alexander. Jag förstår det smärtsamma i att ha ett mediedrev mot sig. Mm. Och hur jädra jobbigt det är. Samtidigt så är han ju en så aktiv del av drevet. Mm. Så det blir lite konstigt att vara ett offer i den tonläget som du själv, som har satt honom i den positionen där han är. Mm. Alltså om man tar Alexander, så är han mycket medveten i när han skickar ut de här lite kränkande Twitter-grejerna. För han vet att det här kommer bli en snurr i media. Mm. Och det tar han. Och han klagar inte på det. För han vet att det är så media fungerar. Mm. Och han är väljer att vara en del av det. Mm. Jag skulle inte göra detsamma. Men jag förstår det argumentet. Vad jag tycker att Hanif inte uppmärksammar är det faktum att han sitter på den platsen han gör. Mm. På grund av att han har varit en del, byggt sin del av sin karriär på att vara en del av det här drevet. Mm. Att hela tiden höja tonläget och därför bygga sitt eget varumärke, därför bli en av de få riksdagspolitikerna som har en egen kanal eller ett eget språkrör. Och det har han gjort mycket genom att använda sig av samma hårda retorik som han sen gnäller över att han får riktad mot sig. Mm. Och det, den tyckte jag att det saknas, att han så medvetet byggt sitt varumärke på att använda sig av det här. Liksom. Så det är därför han är där han är, för att han har deltagit i den här cirkusen. Så om vi använder samma logik så borde Aftonbladet skilja sig själva när deras journalister blir hotade? Ja, alltså principiellt bara, alltså på teoretisk nivå. Nej, om Aftonbladet inte skyllas, är med... Inte skylla sig själv. Nej, inte, men det är förstår du vad jag menar? Men att bli förvånad. Ja. Lite absolut. Så här, lite så här, du måste förstå vilken lek du ger dig in. Mm. Och när man gör den typen av drev som Aftonbladet gör hela tiden, det är klart, du kommer få den typen av drev tillbaka. Mm. Och lite så här, om du ger dig in i leken så får du också leken tåla när den kommer tillbaka till dig och inte bli ett kränkt offer när den väl kommer tillbaka till dig. Och jag kan tycka att man faktiskt förtjänar det. Jag tycker Expressen och Aftonbladet är bland de mest destruktiva krafterna vi har i det här samhället idag. Mm. Som absolut inte tar ansvar för det sättet som de behandlar andra människor. Mm. Jag tycker inte att någon förtjänar att bli förföljd eller attackerad. Nej. Samtidigt så förstår jag de underliggande faktorerna som gör att det händer. Mm, just det. Och det borde de förstå själva när de ger sig in i att vara så hårda mot andra. Mm, just det. Det finns någon slags eget ansvar fråga i det. Ja, men precis. Mm. Och sen så är det synd att de får samma känga tillbaka. Mm. Mm. Och samtidigt så... Någon måste börja med att vara the bigger person och säga jag tänker inte gå till attack här. Mm. Just det.
Och det, du kan bara börja det från dig själv. Du kan inte börja säga, ja men ni ska sluta driva. Mm. Ni ska sluta vara elaka mot mig. Mm. Utan det får börja själv. Liksom. Mm. Ja, jag håller med dig. För att hoppa till liksom, de andra två grabbarna, Apollo och Hampus, som är ganska nära varandra. Och till skillnad från Hanif och Alexander tycker jag ligger ganska lite andra ändan av skalan som går utifrån så här, det mjuka, fluffiga maskulinitetsperspektivet och så. Vad hörde du där som du tog till dig? På något sätt så representerar ju Hampus väldigt mycket det jag upplever att jag kommer ifrån. Alltså den typen av maskulinitet som jag tidigare har omhuldat helt och hållet. Att mannen ska vara mjuk och sårbar och inte ta för mycket plats och inte hävda sin maskulinitet. Helst be om ursäkt för allt alla män har gjort någonsin. Mm. Nu raljerar jag, men fast hårdra det liksom åt den sidan. Så jag var mån inför det samtalet att också ta in aspekterna av vad det finns för smärta i att vara man idag. Vad vi kanske inte förtjänar, vad det finns för ljusa och starka egenskaper som vi behöver lyfta fram. Mm. Så det hade jag med mig in i det samtalet där jag inte ville köpa hela den här män ska ursäkta sig jargongen. Och jag upplever att Hampus som ja, men klok och liksom klokt och eftertänksamt kunde liksom kunde dela sådana upplevelser också. Jag tyckte att han kunde använda sin upptränade sårbarhet till att se vissa saker som faktiskt var jobbiga för honom att prata om. Och så gjorde vi det. Och det var häftigt att se att jag också hade fel. Att han inte bara var den här mjuka, fluffiga, sårbara killen, men också kunde, liksom, vi kunde mötas i. Men det är ju, alltså, varken han eller Apollo är ju särskilt mjuk och fluffig, utan båda är ju, alltså hela den här veckan, de här fyra, plus dig och mig som sitter och pratar om det, är ju ganska starka män som pratar högt och tar mycket plats. Så att det är ju, det är, även fast vi pratar om olika sidor, så det finns något väldigt likt i alla som är med här. Så att men det finns en skillnad också på, vi säger olika saker, men vi är väldigt lika i. Men det finns en skillnad också på i hur du äger det. Ja. Så här. Jag tror att jag själv har gått från att nej, jag ska nog inte ta så mycket plats, så nej, men är ansvariga för allt våld och allt krig och det så här, till att så här, vi kanske kan fördela ansvaret lite mer nyanserat mellan män och kvinnor. Klippa bort den här förövare-offer-dynamiken och ja, jag gillar att ta plats. Jag gillar att ha hög energi, jag gillar att synas och höras. Ibland så kan jag känna ett behov av att backa den lite, men inte hymla med att jag tycker om det. Och att jag tycker om aspekter av det maskulina och det manliga och inte be om ursäkt för det. Och jag tror att det som var häftigt också att prata med Hampus om var att ja, men vad som är svårt. Alltså det svåra i att leva upp till mansrollen. Vilka förväntningar det finns. Och att det inte är helt lätt att navigera i det. Nej. Och jag kan tycka att det är så lätt att så fort man börjar bara att prata om det så sätter man sig på en liten pedestal där man verkar kunna lite mer om det. Eller det något sånt där. Jag fick flera såna i... Det finns någonting om att prata om manlighet, att prata om mansnormen, att prata om män som grupp som är i sig väldigt kränkande
för att du pratar om stora människor i grupp och gör uttalanden om att så här är det. Det, det är väldigt svårt att göra det på ett vettigt sätt. Och, är verkligen, och, kränkande verkligen? Nej, men, kränkande, men det är, ja, ja, alltså att kategorisera en annan människa är kränkande. Ja. Att säga att du är en sån här är att reducera dig och hela den fantastiskheten som din individ är av liksom regnbågsfärger och säga nej, du är svart eller vit. Mm. Alltså det är all typ av att säga du är författare, du är svensk, du är iranier, du är man, du är kvinna. Alla typer av kategorisering av den mångfald som varje människa har inom sig är en typ av övergrepp. Liksom. Mm. Kan jag tycka. Mm. För vad du gör direkt när jag kallar dig man är att jag gör dig lite mindre till dig och lite mer som en arketyp, en samling av hur någon sagd grupp som du tillhör. Liksom. Mm. Och kanske därför har jag lite svårt att prata om manligt och kvinnligt också. Där. För jag tycker att det säger någonting och samtidigt så ja, vi har mer skillnad mellan oss inom gruppen än vad vi har mellan grupperna. Mm. Och det finns, då vill jag veta om dig, inte om gruppen. Liksom. Du gillar ju det här att tänka två tankar samtidigt. Och då tänker jag att det finns saker som skiljer oss åt som är spännande att vara nyfiken på och lära känna av varandra. Och sen så har du och jag någonting gemensamt, tror jag, som är den maskulina upplevelsen eller aspekter av oss som har den maskulina upplevelsen som vi har gemensamt, som kan vara svårt att förklara för någon som har mer av den feminina upplevelsen. Så det betyder inte att du bara är man, utan det betyder att du också har en maskulin upplevelse som vi kan prata om utifrån vad vi har varit med om. Men jag håller med dig om att det är svårt att, det är därför jag vet inte, jag hade inte använt ordet kränkande, men snarare hyperkategoriskt. Att det är väldigt kategoriskt att tro att det är exakt för alla andra män som det är för dig. Däremot så tycker jag det är relevant att prata om hur du har upplevt det, hur jag har upplevt det. Eller att prata om maskulinitet. Jag har lite samma grejer som när du vet, äldre manliga taxichaufförer med iranskt påbrå försöker bonda med mig. Då är jag så här, well, du känner inte mig. Vi råkar vara födda på samma geografiska plats och ha en del av den persiska kulturen. Jag kanske mindre än dig infuserat i vårt väsen. Men vi har aldrig träffats. Ja, det är jättefint att du har sett mig på tv och är stolt över mig. Mm. Det kan också vara fint, men jag fattar inte riktigt vad du försöker göra nu när du försöker bonda med mig. Men precis, så här är den här utmaningen när vi pratar om det här. Och när man tar på sig en roll där man försöker prata om manlighet. Det är just ju rollen jag har också problem med. Precis. Ja, visst. För en sak som jag tyckte var så tydlig var Hampus drar den här anekdoten om kramen som blir en ryggklapp. Ja. Att den på något sätt inte är en acceptabel kram. Mm. Och det ser jag som någon sån här, det där är det är ingen riktig kram, sa han. Nej, det är ingen riktig kram. Ja. Jag kommer inte ihåg exakt vad han sa liksom. Men om vi nu, alltså om nu syftet är att liksom vi ska utveckla, utmana och förstå bättre någon typ av manlighetsnorm, att samtidigt bära på så hårda fördomar om ett visst uttryck av manlighet, tycker då lever han inte som han lär. Alltså att om jag sa till dig förra här innan så här, att om jag dömer dig för att du dömer mig, då kan jag ju inte kritisera dig för att du dömer mig när jag står på scen och faktiskt dömer dig. Mm. Alltså så här, vilket är så här, det måste kunna se kärlek liksom mot alla de här formerna av uttryck. Det här är alltså här, se det vackra i en ryggdunk liksom. Mm. Och annars blir man någon sån typ av autenticitetselitist. Visst, som jag kan se i väldigt mycket av någon form av personlig utveckling, upplyst
oavsett om det är som man eller som människa eller spirituellt eller vad fasen det är, så finns det en sån här autenticitetselitism, att du ska, ja, och man ska prata så här. Det finns massa sådana konventioner om att man är så jädra upplyst. Det blir lite som att kritisera konventionen av att vara man med en ny konvention av att vara man. Ja, men precis, ja. Precis. Och inte tillåta den mångfald av uttryck som ligger inom det paketet. Mm. Och dessutom, hur gör vi, alltså så här, hur undviker vi att predika till kören? Mm. Och det känner jag nu när du och jag sitter här och vi delar ganska mycket åsikter. Liksom, mm. Så här. Hur undviker vi att predika till kören? Mm. Att prata på ett sätt som faktiskt andra... vi fick en fråga här som var en kommentar från Madness of Dwing som skriver, vad pratar ni om? Hanif ser sig inte som ett offer. Han bryr sig inte, han påpekar hyckleriet som det som säger sig vilja hålla god ton när de är 10 gånger värre än Hanifs hårda ton. Mm. Och då känner jag att jag har fallit i den fällan. Mm. För just den personen som skrev det inlägget har ju jag som mål att försöka tala till när vi sitter här. Mm. Och jag håller med honom. Mm. Samtidigt som... Det kommer tillbaka till det här. Hur kan vi kritisera utan att falla in i den hårdheten som lätt kommer med kritik. Särskilt med någon som han som inte sitter i rummet då. Liksom. Mm. Hur kan vi kritisera utan att kategorisera kanske någonstans? För att det du gjorde nu precis var ju att du läste den här kommentaren från den här personen. Mm. Och så valde du att öppna upp för att du sa det du sa förut inte var en sanning. Mm. Och det, jag säger inte att det är svaret, men det kan ju vara ett sätt att försöka vara mindre kategorisk och mer nyanserad. Jag kopplar tillbaka till det du sa precis i början av den här livesändningen. Så sa du någonting om, när vi började prata om manlighet, så sa du jag upplever att manlighet idag antingen så... ska du skämmas för att du är man eller så är du ett svin. Mm. Och då kritiserar jag dig för att det där är otroligt polariserande. Mm. Att hävda att din motståndarsida är polariserande. Mm. Och det är väl den grejen som jag liksom pekar lite på, Hanif. Mm. Att genom att vara så... att säga... att mediedrevet är 10 gånger värre än hans hårda ton. Mm. Så polariserar vi. För media skulle ju då hävda att det är Hanif som är 10 gånger värre. Nej, men det är du som är 10 gånger värre. Men det blir 100 gånger värre. Mm. Så här. Det blir någon spiral där. Mm. Istället för att börja utifrån sig själv och säga så här, okej, hur kan jag börja ta ansvar för min ton? För att någon måste föregå med gott exempel. Mm. Det går inte att skrika till någon att hålla käften. Alltså så här, då höjer du ljudvolymen. Mm. Och det där det spelar ingen roll vems fel det är. Och det handlar inte om rätt och fel. Det handlar om vem är mogen nog att ta ansvar för att försöka styra den här spiralen åt andra hållet. Mm. Och det kan vem som helst börja med. Och det har inte att göra med vems fel det är, vem som började, den som gör det värst. Det handlar om vem är bäst att ta första steget och vara the bigger person, be om ursäkt, använd ett mer inlyssnande, vårdande språk. Mm. Jag är inte... Jag blir nyfiken på att i det här som vi pratar i nu, i det här öppna, vi kan ha fel-tänket, också prova tanken att vi kan ha fel om att polarisering
alltid är fel. För det är också väldigt polariserande. nej men jag vill inte relativisera det. Jag vill bara säga så här, okej, låt säga att det finns en väg att gå som är att vara den ansvarsfulla, större personen som bjuder in till god ton och lyssnande. Det är ett sätt. Mm. Jag säger inte att det är ena sidan och sen finns en annan sida. Jag säger att det är ett sätt. Mm. Och sen finns det ett sätt som kan vara mer, vi ska vara råa och tuffa. Och med hjälp av råhet och tuffhet och satir dra ner byxorna på de som gör fel. Genom att göra samma fel mot dem så att de fattar hur det känns. Mm. Ja. Och det jag hör dig säga är att ja, men det kanske inte är rätt väg att gå att göra samma sak tillbaka. Det kanske inte är rätt väg att gå att dra ner byxorna på dem som drar ner byxorna på andra. Det kanske inte är rätt väg att gå att dreva mot dem som drevar mot andra. Mm. För då gör du samma fel mot dem. Mm. Och då undrar jag, tänk om det är ett sätt ibland att göra det. Det kan det vara. Jag tror mycket för mig handlar också om, har du insikt i vad du gör och konsekvenserna av dina... Jag sa det förut så här. Jag tycker att det finns en jätteskillnad mellan två karaktärer du hade med dig. Den arga blatten och den arga juden. Mm. Alltså arg blatte och Aron Flam. Och Aron Flam. För båda har väldigt mycket ilska i sig. Mm. Aron börjar med att lägga på bordet. Jag är en arg person. Och jag kan inte riktigt bli av med det. Så då använder jag det till att göra något produktivt. Men han säger att den här ilskan är en drivkraft, den kommer ifrån mig. Medan på något sätt arga blatten säger, det är inte jag som är arg, det är de som är dumma i huvudet. Mm. Så jag är ju bara arg på grund av dem. Mm. Och lägger ifrån sig ansvaret för sina egna känslor. Mm. Ja, då är du 15 år äldre också. Absolut. Ja. Det är en skillnad. Men det är en väldigt tydlig brist på självinsikt, tycker jag, hos den arga blatten. Kontra vad man kan få lägga på bordet. Och det har sett flera sådana gäster som jag tycker så här, saknar lite av lagret under där och förstår vad är drivkrafterna som leder fram till att jag gör så här. Någon slags självdistans. Nej, men någon slags självdistans liksom. Mm. Och det gör väldigt stor skillnad. Mm. Sen så tycker jag att man behöver ha med sig den självdistansen mer i sina uttryck, och jag kan tycka att jag hade velat höra mer av det som Aron sa i samtalet med dig i hans egna poddar. För jag kan sakna den självdistansen och det djupet i andra sammanhang. Så. Men det är också coolt när, det är det som är så häftigt med samtalet tycker jag. Och om du samtalar med en person som kan spegla dig på ett kritiskt sätt, som kan spegla dina skuggsidor och brister, och du också litar på den personen tillräckligt mycket för att kunna lyssna in det och i samma samtal kunna säga ja, men det där tänkte jag inte på, eller jag vet inte, eller det där var fel, eller jag var inte så nyanserad som jag skulle vilja vara. Till skillnad från att sitta själv och hålla monologen. Jag tänker att det är också en del av anledningen till varför du sitter på min plats nu och vi gör det här. För att bjuda in den typen av självreflektion och självkritik även här. För att när jag sitter där så har jag makten. Mm. Jag har ju makten över tonaliteten och samtalet. Mm. Och på ett sätt så blir det blir ju lite för mig att skydda mig från en viss typ av självreflektion och självkritik. Mm. Och därför blir det här momentet jävligt viktigt och som, ja, men, lite svårare och utmanande att göra. Så när Aron sitter här och jag sitter där, då finns ju också andra förutsättningar än när du sitter i din egna bubbla och liksom lite mindre kritiska sfär. Ja, och förutsatt att du har, för det är en sak som jag faktiskt, om man ska ta en större så här, som jag har haft lite kritik, som jag tycker att du har växt i, men som du är väldigt tydligt i början av den här säsongen, du hade inte en egen agenda och point of view. Mm. Och var lite för feg i att säga ifrån och säga till. Mm. Utan blev
precis det som du har fått mycket hat på nätet blev en plattform för andra. Mm. Där du bjuder in någon för att hålla en monolog och så kallar du det ett samtal. Mm. Och det där, jag tänker specifikt kanske på några stycken, men Katarina Janouch till exempel, som du, jag upplever att du har ett samtal i ungefär 15 minuter. Sen så kör hon över dig i ytterligare en och en halv timme. Mm. Och du knappt får en syl i vädret, du ifrågasätter inte, utan det blir hennes monolog som är ganska raljerande, hitta på fakta grejer som aldrig ifrågasätts. Liksom. Mm. Hur känner du för det och vad behöver du för att liksom kliva in? Vad har du gjort för att kliva in mer i din roll och vad behöver du göra mer framöver för att kliva in i den rollen, kunna ta mer egen riktning? Liksom? När vi började den här podden så trodde jag att min roll eller min karaktär skulle vara att bara vara nyfiken och inlyssnande och utforskande. Och det är mycket det jag har jobbat med de senaste 6 åren rent hantverksmässigt eller professionellt. Mm. Men sen finns det finns ju en personlig aspekt av det också. Min självbild har ju varit att jag inte är konflikträdd. Mm. Och den har jag behövt möta. Att det finns jättemycket konflikträdsla i mig också. Mm. Men jag döljer den genom att ställa fram våra samtalsledare och ställa fram den här inlyssnande, nyfikna personan. För att skydda mig själv, både från att gå in i konflikt och friktion, men också skydda mig själv från att känna starka känslor. Jag gör mig själv till en rationell och intellektuell frågeställare. Mm. Istället för att ibland säga, hej, vänta lite. Nej. Dels accepterar jag inte att du säger det där på det där sättet. Eller, vänta lite. Vem är den här personen som du hänvisar till som källa? Mm. Du kan inte hänvisa till den här personen som källa. Det är väldigt arbiträrt och godtyckligt att du sitter och droppar en person som ingen annan får ta del av. Nej. Det funkar inte. Nej, 2018. Inte. Eller den här. Jag känner mig mer otrygg i Prag än vad jag gör i Stockholm. Mm. Så här, det är ju bara, men det säger ju någonting om dig och dina vanföreställningar. Du säger ju ingenting om det faktiska. Så här, googla säkraste städerna i Sverige, så kom i Europa, så kommer Sverige först, liksom. Stockholm först. Mm. Inte Prag. Mm. Och det är ett befängt påstående som bara kommer utifrån jag känner att det här är fakta. Mm. Och sånt, jag tycker det är så viktigt, det du gör är att lyfta fram flera perspektiv och lyssna på människors perspektiv. Men vi måste samtidigt inte låta folk få hitta på sina egna fakta. Mm. Det är en helt annan del. Mm. Kom med dina egna erfarenheter, dina egna åsikter, dina egna perspektiv. Kom inte med dina egna fakta. Och hur hindrar man det här att bli en kanal för liksom, hitta på? Mm. Det är ju någonting som jag har liksom konfronterats med i mig själv och lärt mig väldigt mycket av att göra de här samtalen. Alltså det har varit en ganska brutal dojo liksom. Mm. Och mött och samtalat med några av Sveriges egentligen starkaste och mest intensiva röster. Som har väldigt, liksom, det är liksom laviner av ganska hårda, ibland väldigt generaliserande, raljerande, föraktfulla toner. Och som jag sa tidigare, jag trodde att min roll var att enbart få de här personerna att känna sig lyssnade på. Och att känna sig lyssnad på betydde att inte sätta gränser eller kritisera eller ifrågasätta. Och det har jag märkt under de här samtalens gång att det behöver jag definitivt göra. Så jag övar ju på det hela tiden. Och nu övar jag ju väldigt mycket på att kunna pendla mellan de här två. Mm. Mm. Att kunna pendla mellan öppen och stängd. Mm. Att kunna pendla mellan lyssna och säga ifrån. Så att jag inte bara sen blir någon slags Janne Josefsson och bara säger ifrån. För det finns redan en Janne Josefsson. Det jag saknar är ju, än en gång tillbaka till att kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt. Att kunna vara i två perspektiv samtidigt och välja det som är mest funktionellt. Mm. Mm. Det som är mest värdefullt och meningsfullt.
Och det tar ju mer energi. Jag menar, vi gjorde ju vissa dagar där vi spelade in 3 sådana här samtal på en det dag. Det var korkat. Absolut. Det... Och det är lätt att se i efterhand att... Så att göra 3 på en dag och sen så ha liksom någon riktigt tuff jäkel liksom som nummer 3. Det är absolut klart att du inte kommer att hålla ett bra. Absolut. Ja. Mm. Och jag tror att hela den här resan som podden har varit och fortfarande är och kommer fortsätta vara är ju för oss som jobbar med det en otrolig, ganska brant läroresa. Mm. Vi kan ju ibland prata, jag och Victoria, om att det kan skifta från ett samtal till ett annat. Att vi kan på måndagen ha ett samtal där det blir väldigt tydligt för mig vilka brister jag har som samtalsledare. Och sen dagen efter kan jag applicera de lärdomarna och göra bättre i nästa samtal. Och mycket av det är ju väldigt svårt att förutse och lära sig teoretiskt innan. Utan det är någonting du behöver stöta och blöta. Och typ på ett symboliskt plan nästan dö några gånger om. Som den du tror att du är och i din självbild för att växa fram någon ny. Den här, för det här kopplas till det här, en fråga så här. Vad är det för fel på att vara hård? Har Orange Man frågat här. Mm. Och jag så här, bra men, fråga. Jävligt bra det, fråga. Där. Och jag uppfattar inte att vi har påstått att det skulle vara fel att vara hård. Men uppenbarligen om någon ställer frågan så har det låtit på oss som att vi säger att det är fel att vara hård. När är det rätt och fel att vara hård? Mm. Jag kommer ju oftare och oftare nu för tiden fram till att det ibland behövs hårdhet. Mm. Och att det är rätt att vara hård vid de tillfällen där du har lyssnat in och aktivt valt att vara hård. Precis. Så länge du kan skifta tillbaka till att vara mjuk. Mm. Och att du kan skifta mellan dem. Mm. Så att du inte går in i en roll där du är hård. Mm. Det är lika dysfunktionellt som att gå in i en roll där du ska vara mjuk. Mm. Precis. Men det är ju en knixigare väg att gå. Ja, visst. För det handlar ju om så här, medvetenheten i att välja att vara hård och veta när du ska vara det. Och att den hårdheten kommer utifrån en konsekvensanalys och en förståelse av vad kan det här få för impact. Dels känslomässigt hos en annan människa, dels i samtalsklimatet och det generella samtalet. Och kunna väga det så att hårdheten inte kommer inifrån. Mm. Det där du sa till mig gjorde ont, så nu är jag hård tillbaka. Mm. Det är inte genomtänkt, det är liksom känslomässigt livet. Och det är okej och förståeligt, och vi gör det hela tiden. Men jag säger att vår strävan handlar egentligen inte om att vara mjuk eller hård. Det handlar om att vara medveten om när du är det och varför du är där. Och vara det mot saken och inte mot personen. Absolut, precis. Jag kan fullständigt liksom perforera en persons idé eller argument. Men jag vill inte göra det med en människa. Nej, men precis. Och det är där min gräns går. Ja. Jag tycker inte det är schysst eller okej att trycka ner en person i skorna. Ja. Men jag kan fullständigt förgöra deras idéer och argument och tankar. Ja. Ja. Och vara väldigt tydlig med att jag skiljer på dem. Ja, så att dels att medvetet och aktivt välja när, men också skilja på sak och person. Mm. Och då upplever jag att jag kan vara ännu hårdare mot saken och vara ännu mer kärleksfull mot personen. Mm. För jag tror att jag mer och mer landar i att det är kärleksfullt att syna folks bullshit. Det här har typ handlat om manlighet. Manlighet, maskulinitet. Maskulinitet. Ja. Vi har pratat om en massa män. Mm. Vi är män. Mm. Hur blev det så? Vi har ju snackat rätt mycket om det också. Hur vi bokar gäster. Vem av oss som hör av sig, vilken effekt det har. Om det är jag som gör det, om det är Victoria som gör det. Och frekvensen också av hur många kvinnor som tackar nej, hur många män som tackar ja. Din upplevelse är alltså att du har tillfrågat lika många kvinnor som män, men kvinnorna har sagt nej i högre grad. Är det det? Dels det. Men också att män
generellt upplever jag att män har inga problem att kliva in och snacka, även om de egentligen inte har auktoritet på området. Men kliver gärna in och säger, ja men vad kul, jag får uppmärksamhet, nu kör vi. Ja. Medan fler kvinnor säger, jag är inte säker på att det här är mitt område. Ja. Jag är inte säker på att jag är trovärdig eller har auktoritet inom det här. Mm. Och är mer självkritiska än vad många män är. Det är min upplevelse. Ja men precis. Killgissandet. Killgissandet. Och jag, för jag är ju precis sån. Jag kan prata om vilket ämne som helst. Mm. Med vetskapen om att hälften av det som kommer ut i munnen är kanske inte så jävla begåvat alltid. Mm. Och så får jag lyssna på det och ställa om det liksom. Mm. Men och vi har en kultur i samhället av att tjejer inte är lika förlåtande mot sig själva och varandra från skolgången i att göra fel. Mm. Man ska vara duktig liksom. Katarina, det är ju svårt. Katarina Janouch hade också en idé om att män är mer riskbenägna. Att kliva in i en podd som är väldigt kontroversiell. Ja, precis. Mm. Och det kan, än en gång, inte och, alla kvinnor, inte för att generalisera det. Men riskbenägenhet är ju någonting som det finns en statistisk mätbar skillnad mellan män och kvinnor. Mm. Män har mer ytterligheter inom spannet. Liksom. Mm. Så det är inte... Det är inget konstigt. Så. Mm. Men det är ju inte på den nivån att vi tackar nej till kvinnliga gäster och tackar ja till manliga gäster, utan vi försöker väldigt aktivt och under perioder extremt hårt försöka verkligen få in kvinnor i podden, men det är svårare för oss. Okay. Och du tycker att ni har gjort ett tillräckligt bra jobb? Alltså, det har vi ju inte, uppenbarligen. Alltså, förstår du vad jag menar? Jag känner lite samtidigt så jädra svårt kan det ju inte vara. Om vi bara räknar på antal så visar ju resultatet att vi inte har gjort det som krävs. Nej. Så min insikt kring det är att vi trodde att det krävdes mindre. Mm. Mm. Så vi behöver uppenbarligen göra ännu mer. Mm. Och så här... Jag tycker inte det finns ett egenvärde i sig att det ska vara 50% män och 50% kvinnor hela tiden. Mm. Däremot så vill jag se flera perspektiv. Och jag kan se att det har varit en övervikt på en viss typ av konfrontativ retorik. Mm. Som i, jag har sagt det här till dig några gånger, det här att ni ska ju välja att ni ska bjuda in en gäst trots att de är kontroversiella. Mm. Ni ska inte bjuda in dem för att de är kontroversiella. Mm. Det finns ju kontroversiella idioter också. De ska ni inte bjuda in. Men smarta, begåvade människor som kanske säger kontroversiella saker. Mm. Absolut, det är intressant. Det ska inte vara ett nej för det. För vi ska lyssna på alla perspektiv. Men jag har upplevt ett litet kontroversjakt. Liksom. Oh, det här är en person som kränker folk. Honom bjuder vi in. Och det är också lite fler män som är ute och är kontroversiella och kränkande. Mm. Och därför har ni kanske sökt er till de här folk som skriker lite för mycket. Mm. Absolut. Det finns en del av det också, definitivt. Det tänkte jag på, det är en annan grej, angående konfrontation. En av dem som du var så där också förbannat dålig på att konfrontera var, nu har jag glömt hennes namn, den danska imamen. Sherin Kankan. Sherin. Mm. Som du bara satt och var så förbannat jädra snäll mot. Och det finns så mycket du hade kunnat peta på i hennes argument och hennes och liksom vad det kom från. Och du bara satt där och var, vad kul att du är här. Liksom. Mm. Mm. Absolut. Hur kände du där? Vad var i den? Jag tror att jag fick lite samma... Jag hamnade i lite samma tillstånd som jag hamnade när jag pratade med Gudrun Schyman. Mm-hmm. Att vi bjuder in väldigt färgstarka, extremt skillade, karismatiska, manipulativa, genomtänkta, väldigt intensiva personer. Och ibland underskattar jag vilken påverkan det har på mig när jag sitter och pratar med dem. Och jag kan i efterhand när jag tittar på eller lyssnar på avsnittet med Sherin inse att jag drogs med istället för att vara kvar i mitt eget tänkande eller min egen sanning eller mitt eget ifrågasättande. Så drogs jag med i
hennes engagemang och i hennes passion och i hennes karisma. Och jag har ju dessutom träffat henne innan. Mm. Och suttit på scen och intervjuat henne. Så jag visste ju om det här. Jag till och med sa det, tror jag, innan. Att en av utmaningarna här är att inte dras med i hennes karisma. Vilket jag gjorde. Så that's it. Det är lite på väg att avrunda. Jag har ett par till reflektioner. Men så här, det vore ju trevligt om vi kan sitta och ha ett liknande samtal om att nu har vi haft 4 kvinnor en månad och se vad har de samtalsämnena råkat vara. Och när vi har pratat om maskulinitet på så många olika sätt och hur manlighet funkar, att kan vi också prata om, som Alexander nämner, vilka är de nya matriarkerna som kliver in i de här och faktiskt visa upp genom den här podden de starka kvinnorna. Liksom. Jag har ju 3 önskemål där. Jag vill ju prata med Amelia Adamo, jag vill prata med Isabella Löwengrip och jag vill prata med Åsa Linderborg. Okay. Det är mina 3 starka matriarker som jag verkligen vill se här. De är också fett upptagna, vi försöker nå dem, vi försöker boka dem. Om du har någon koppling eller kan koppla ihop oss eller göra ett personligt intro eller bara peta på dem och pusha på dem, så vill vi jättegärna ha med dem. Jag tänkte en grej i hur gäster väljs i relation till lyssnare, det här, hur undviker vi att prata till kören? Liksom? Mm. Och jag kan tycka att på grund av några av kommentarerna som vi har fått så låter det faktiskt som att vi inte pratar till kören. Det är skönt att vi får kommentarer som betyder att det är folk som lyssnar på det här just nu som inte håller med oss. Mm. Jättebra. Fan vad gött. Men för jag vet att, hur tänker du kring det, hur ni väljer gäster och hur ni kommunicerar för att inte bara bli ytterligare en bubbla? Hur tänker du kring det? Det är väl liksom en av pelarna i det här, tror jag. Det är någonting vi tänker och reflekterar över. Det är en av anledningarna till att du är här. Alltså vi har ju bestämt oss för att göra någonting annorlunda. Vi har ju bestämt oss också för att försöka hitta kontroversiella, subversiva, provokativa röster med en hög nivå, liksom, med en hög relevans, med en hög intellektuell nivå. Det kan ju ändå göra så att vi hamnar i en bubbla, vilket jag tror att vi möjligtvis har gjort. Till exempel så får vi ju ofta höra att det är väldigt mycket åt höger, åt det högerpopulistiska, att vi, som du var inne på också, att vi bjuder in män med hög svansföring som gillar att trycka till andra. Så nu har vi gjort snart 40 avsnitt. Vi kan se vissa tendenser. Och ett sätt är att försöka jobba aktivt på att försöka få hit, jobba ännu hårdare på att få hit dem som vi inte har fått hit. Det svåra i det är att en av anledningarna jag hör till att många av dem nu tackar nej, speciellt från kanske vänstern, det är för att de har sett vad vi har gjort. Det är faktiskt en fråga som har poppat upp här är: varför tror du det var svårt att bjuda in gäster som är ideologiskt vänster? Den är ju också snårig, för att jag kan säga hur det ser ut utifrån där jag står. Men jag vill inte tala från deras håll. Liksom. Nej, men det är en... Men jag vet ju ingen från högern som har blockat mig på Twitter, men jag kan säga rätt många från vänster. Och bara den här blockningsgrejen som jag tycker är ganska knepig. Och då handlar det inte om att jag kör någon slags trycka ner folk i skorna taktik, utan då är det så att jag blir blockad i någon slags guilt by association mekanism. Där både kända vänsterprofiler och riksdagsledamöter efter 2 tweets från mig där jag frågar, kan inte du komma och vara med i vår podd? Och de säger nej, och jag undrar, varför då? Så blir jag blockad. Och det tycker jag är synd. Men sen är frågan, vad gör vi åt det? Det är ändå så att vi kan inte tvinga folk att vara med i podden för att vi tycker att vänster borde vara med i podden. Och sen så kan vi också claima att vi har ju haft flera personer från ett tydligt vänsterperspektiv. Det är inte som att summan är noll. Nej, precis. Jag tycker det är en svår fråga. För vår dörr står
vidöppen. Vi till och med ber om att få hit folk. Ja. Och det här är en grej som jag tänker på i mycket av det här. Ta liksom Apollo och Hampus som har väldigt... Det ska vara inkluderande och samtidigt är det en väldigt tydlig... De representerar något väldigt tydligt. Mm. Så du kan säga att dörren är öppen. Men om någon vägrar att stiga in i den och vänder dig ryggen på det sättet som du... På grund av det sättet du utmanar dem. Är det verkligen inkluderande då? Så, var drar vi gränsen för hur... Mycket måste, hur mycket kan vi bjuda in? Liksom? Hur mycket måste vi bjuda in? Mm. Ska vi ta med oss den frågeställningen till nästa avsnitt? Ja, det känns som ett stort samtal och jag tror att vi behöver börja runda av. Men det är en grym frågeställning att ta med till nästa gång. Ja, jag har bara så här, tack. Mm. Det här var spännande. Det här gör jag gärna igen. Jag med. Vad skulle du vilja bara göra en... avrundning, puff för vad ska folk göra för att fortsätta lyssna på det här? Mm, absolut. Alltså, till att börja med, tack Gustav. Tack för att du utmanar mig. Tack för att du liksom, går på i din råa och kärleksfulla kritik. Jag tycker alltid att den är jättevärdefull. Jag tycker det är lätt att ta till sig av den. Så tack för att du tog dig tid. Och du som tittar och lyssnar... Kom gärna med förslag på vad du vill att Gustav ska utmana mig i nästa gång. Skriv i kommentarsfältet, berätta för Gustav vilka liksom smockor och liksom vilka ifrågasättanden han ska rikta till mig och till podden. Vi har några som vi kan spinna vidare på till nästa gång. Men också kommentera, vad tänker du när du tittar på det här samtalet? Vad dyker upp i dig? Vilka tankar och reflektioner har du? Håll en god och respektfull ton i kommentarsfältet och inga liksom trycka ner människor i skorna eller massa hatiska kommentarer. De plockar vi bort direkt. Så kommentera i kommentarsfältet, lyssna på oss på Acast, prenumerera på vår YouTube-kanal så får du alla de här klippen och samtalen med små pingar i ditt YouTube-flöde. Och vill du stötta oss så gå in på patreon.com/ Hur kan vi? Har jag missat något? Alltså vi har ju gäster eller lyssnare här som kräver tre tips från dig. Tre tips från tre mig? Tre tips från Navid. Okej. Tre tips från mig. Jag tror rubriken är självreflektion. Första tipset. Se till att du har minst en kompis som synar din bullshit. Gustav är redan paxad. Han är min. Men på riktigt, ha inte bara en massa ja-sägare runt dig. Se till att du verkligen har kompis eller kompisar som på ett kärleksfullt men ärligt och rakt sätt synar din bullshit. Det är den första. Den andra är, lyssna på podcasts, YouTube-kanaler, profiler, nyheter, tidskrifter. Ta till dig av både... subjektiva liksom resonemang men också perspektiv och verklighetsuppfattningar från människor som du stör dig på. Som du tycker är fullständigt dumma i huvudet eller som gör dig arg. Om någonting gör dig arg och provocerad och irriterad, ta del av det mer. Sök upp det. Och tredje tipset, som jag vet att Gustav också är väldigt förtjust i. Och som du berättade för mig idag att Daniel Kahneman faktiskt myntade på 60-talet. Alltså kognitiv bias. Sätt dig in i hur din hjärna funkar. Alltså vilka luckor, vilka fällor det finns i hjärnan som gör att du söker dig till människor, fakta och till världsbilder som bekräftar din egen. Alltså det är ett ganska... tufft och smärtsamt arbete att göra med sig själv. Men jävlar vad världen växer och vad rikt det blir av att göra det. Och du tänker bättre, du tänker mer och smartare av att göra det. Så det är mina tre. Skaffa kompisar med bra bullshit-radar. Lyssna på fiendens podcasts. Och börja kartlägga dina inre kognitiva biases. Mm. På biases, en bra punkt att starta där är yourbias.is.
Your Bias Is, som är en lista på liksom de 24 vanligaste tankevurporna som vi gör. Mm. Så kan du känna igen dig eller och känna igen andra när de gör just den här typen av klassiska mänskliga tankevurpor. Your bias is. Så vi borde egentligen göra ett avsnitt med de här 24 tankevurporna. Ja, absolut. Tack snälla för att du har tittat och lyssnat. Tack Gustav Josefsson, tada. Det var allt för Hur kan vi idag. Hej på er.